Viktor Elsnitz? Ja. Det var länge sedan vi käkade, var det inte det? Ja, du, i lite kök. Lite kök, lite käk. Ja. Det var ett gammalt program vi hade för en vecka sedan. Ja. Så jag tänkte att vi knackar på en dörr här hos bussbäraren. Ja. Och ser om man är hemma och så kan vi laga lite. Annars får vi komma. Vi har handlat till honom. Vi handlade till honom så innan så att det ska vara lugnt. Så det var dubbel. Tjena! Tjena, är du förvånad att vi är här? Vad fan är ni här? Vi tänkte laga mat hos dig. Ja, men kom. Lite kök. Har du ett litet kök? Alltså jag har inget kök. Ja, ah, det är perfekt. Det är mer en del av vardagsrummet. Har du ett ståbord? Ja, det kan ni ge fan på. Oh. Det är så här att alla de här, den här och den här sängbyggnationen. Allting kommer från Sankt Eriks sjukhus. Ja, det känns som att du har länsat ett försäkringsföretag och fått lite grejer. Det är lite, det kör lite soskontor-viben. Ja, men det är fett. Hej och välkomna till M&M-upplag av... Hej och välkomna till lite käk, lite kök. Hej och välkomna till M&M-upplag. Käften är sitt, jag säger. Okej. Hej och välkomna till M&M-upplag av lite käk, lite kök. Hej och välkomna till ännu en upplaga av Hej och välkomna till ännu en eminent upplaga av lite käk i lite kök. Med mig Viktor Elsnitz och mig Anton Espy. Fett. Nu med klarar. Oss idag har vi en fet gäst. Han är känd på TikTok. Buss Berra. Är det förnamn Buss? Och efternamn Berra. Hur du kallar det? Buss. Tjena Buss. Säger man så? Det är Björn egentligen. Ja. Och vart kom Buss? Alltså grejen, jag startade TikTok i somras. Då var min plan att jag skulle göra videos när jag sitter på bussar och pratar. Det känns verkligen som en sån idé som du har. Ja, men det har blivit noll såna videos. Ja. Du gjorde inte ens en enda. Idag, Bussbära, så har vi lite rolig information till dig. Vi ska laga mat och Viktor Elsnitz har kommit på en asavancerad rätt med ett asavancerad backstory som inte jag förstod alls när han berättade för mig. Så han får ta den här. Det är så här. Jag fick en tanke häromdagen när jag satt och tänkte att det hade varit kul om man gjorde fusion mellan axelmakterna under andra världskriget. Det vill säga Tyskland, Italien och Japan. De onda, som vissa säger. Inte du. Inte jag. Nej. Han säger de missförstådda. De missförstådda. Det finns två sidor av varje mynt. Det är viktigt att veta. Så jag kom på den här rätten då som heter axelmaktsnudlar. Och det är bara att man blandar de tre sakerna och så dricker man öl till, för öl är tyskt. För att under axelmaktstiden i Kina så åt de väldigt mycket nudlar. Ja, men det var Japan. I Japan så åt de väldigt mycket nudlar under renässans axelmaktstiden. Ja. Pang. Nu börjar vi laga mat. Ja. Eller hur känner du? Ja, absolut. Okej, okay, bra. Klipp till köket. Ja. Det här sa vi off cam, men otrolig stekplatta du har. Mm, det är faktiskt det senaste inom stekplattor. Inom showbusiness. Har du en skärbräda? Jajamän, där borta. Ah. Varför säger du det som att det är självklart när du liksom inte ens har... Vad fan tror du? Det är klart jag har en skärbräda. Vem har du? Vad brukar du skära? Jag brukar skära tomater. Tomater är ett återkommande inslag i mitt kök. Just det, för du är vegetarian. Det stämmer. Så du äter bara mat från axelmaktstiden. Exakt. Hitler var ju vegetarian. Ja. Där har vi kopplingen. Jag gillar också hundar, precis som han. Ja. Hittar du med chips? Självklart kanske det finns. Vill du höra, jag har nachos. Oj. Nu jobbar vi faktiskt lite mer sydamerikanskt. Oj, det var ett väldigt litet kök. Vi har bara berättat in i stora kök hittills. Nu har jag insett problematiken för att fylla in i ett här litet kök. Här är min koja där jag gör med barn. Men det har du varit upp tydlig med, så det är ingen som kommer bli chockad. Nej, precis. Så här är vi dammsugan, kolla här. Det här är en sån dammsugare som man kan se på TV-kopp. Ja, jag har fallit för den reklamen. Humor! Ja, i alla fall. Det här var fysisk humor. Så där har ni sett lite tekniken i mitt hem. Bussbära. Jävlar! Han kan inte öppna själv. Han heter ju trots allt Bussberg. Jag kan inte dricka det här helst. Ja, just det. Du går på Ante. Av lagliga skäl så får jag inte dricka för att jag blir för skön. Jävlar! Häromdagen så skulle jag laga tortellini. Alltså en ny tortellinirecept som min morsa hade lagt fram. Och det första som händer är att brandlarmet går. Oh, bara av att koka pasta. Och då undrar man ju fan, hur ska jag lyckas med att steka pasta sen? Det är ju...
Jag kan inte öppna. Jag tar den, jag tar den. Hej. Kameraman. Ja, nu vill kameramannen vara med. Nu tog du en... Oh, nej, nej, inte på mattan. Det här kanske inte alla vet, men jag har dubbla diskbråck. Ja, just det. Du skrev ju till mig. Det är ingen fara. En alkohol. Vill du ha en kanapé? Ja. Åh, oh, jävlar. Det är en dubbelmacka. Dubbelmacka. Mm. Jag och där var avsnittet slut. Monsieur. Oh, shit. Det blev lite sexy time. Det är inte illa alltså. Det är inte illa, tydligt. Oh, vet ni vad? Jag har en jävligt bra grej här. Oh. Sorry. Jag skulle vilja säga att Anton Esby käkar lite Bring the pain. Say no more. Super, super hot. Det här ser inte så starkt ut. Klipp till. Det var starkt. Hur var det? Men det är vatten, tack. Klipp till. Oh. Vatten gör det starkare. Varför har du sånt skit, Anna? Var det starkt? Prova, det är skitbra. Det är skitbra, det är väl kanske... Det är det alltid så här att du bara är i vägen när han lagar mat? Ja. Är du en fan av Star Wars? Om jag är. Va? Nu kommer det coola. Okej. Okay. Bra. Bra. Är det örngott? Det är en t-shirt. Hey. Då är det ett dåligt betyg på en t-shirt. Men är det ett örngott? Durkslag. Ja. Om jag har durkslag. Om durkslag. Det där... Nej. Jo då, den här vita skiten. Oj, oj, oj. Det är en våldsamt. Durkslag. Den här kan man ha. Kolla, nu blandar jag nudlar och det här. Då har vi Italien oh. Och Japan. Är tanken. Oh shit, vad gott. Har du tallrikar? Om jag har. De här. Oh, jag har tallrikar. Nej, men ta dem där. Dem där. Varför har du 500 askkoppar? Ja, oh, det där är för fan efterrätts. Du käkar inte mycket efterrätt. Siggen är min efterrätt, förstår du? På tal om askkoppar, kolla den här. Från fucking 50-talet. 50-talet. Min mormor och morfar fick den när hon kolla, gifte sig. Kolla, det här. Skämt. Är det dags att ska vi duka den, Anton? Vart sitter vi? Ja, vi sitter på den där. När är maten klar, älsknits? Det börjar bli dags. Jag tror så, älskling. Älskling. Älskliks. Älskliks. Ska du ha en bira än? Nej, jag kan inte. Jag... jag har barn. Anton Esby. Vill du ha fun light? Jag hatar fan light. Ja, den här är... Man blir inte den full. Shit! Det där var inte ens regisserat. Vi bara wingade den. Vi bara jing och jangade den. Alltså. Jag är lite av en compact living. Alltså. Det här är både sitt plats och en förvaring. Bra. Här har någon kollat på YouTube. Ja, faktiskt. Väldigt mycket. Wow! Nu tar vi första tuggan. Det här för tankarna direkt till Amalfi-kusten. Ja. Italien. Oj, oj, oj. Och sen till Hiroshima. Det här skiten bombade. Men ja. Sen kan jag säga att det är alltid så här när jag gör avsnitten att jag står i en fitta mot LCC hela avsnittet. Sen när jag väl äter så måste jag vara sen. Oj, det var jättegott. Nej, men det var gott. Det är ätligt. Nej, men jag tyckte det här var skitnice. Jag tänkte själv att man är 1943. Man går där. Man är 1943. Okay, vi är på slagfältet. Vilket av dem? Spelar ingen roll. Västfronten. För alla slagfält. Sydfront. Har finns inte. Axelmakten som krigar på dem. Ja. Och då var det så här, shit, lunch. Vad blir det idag till lunch? Och de vill bara, ja, axelmaktspasta. Och det är det här. Det är kanon. Kan inte du öppna en restaurang? Så bara har fusion mellan axelmakter. Ja. Jag tycker inte att Italien är ett bra land. Nej, det tror inte italienarna tycker heller egentligen. Nej, det känns som de är så jävla stolta över det. Men det är bara för att de har gjort pasta. Ja, och det ska de leva på så länge. Och det kommer ju också från Kina. Just det. Mm. De försöker också få det till att kung fu kommer där. För de spör sina fruar så jävla mycket. Kul grej om snabbnudlar. När de kom till Sverige mm. Så fick ju alla ungdomar skörbjugg. För att de bara hade nudlar. Ja, det finns ingen C-vitamin i det. Så alla bara började blöda på tandköttet. Så de blev som gamla så sjögubbar, sjömän. Sjögubbar. Alla gick från att äta pasta med ketchup som man kan äta till att bli pirater. På en dag. Jävla dålig stämning. Det finns i ett ställe i Kina, en provins som man kallar det, där de kokar ägg i kiss. Ja. Oh. Från pojkar som är mellan 7 till 10 år. Varför det? Därför att det är en delikatess. Det är allt man behöver säga om man gör en konstig matsätt. Det är en delikatess. Det är bra. Men blir de kokar tills de spricker?
Inte. Erik, kan man bli sponsrad av snus? Erik. Nej, sponsrad av snus. Erik, sa du. Nej, kan man bli sponsrad? Du sa Erik, kan man bli sponsrad? Jag sa inte Erik. Jo. Nej, jag sa Erik. Det spolar tillbaka bandet. Jag sa inte, jag vet att du är Erik. Jag sa Erik. Jag sa Erik. Nu har han sten. Nej. Nu har vi en ny kamera, kvinna. Säger Mario Lorimo. Jag tar avstånd från det här. Nämn inte mitt namn. Här kommer din jingle. 1, 2, 3, 4 Mario! Det är lite av en musiker. Oj. Fångar, vi kör lite igen. Vad gör du? Kan du ta trumman? Så kan vi köra lite erotisk... Nej, vet du vad? Jag har faktiskt en turkisk... Jag fångar en grej, måste jag kasta den här andra. Jag har en turkisk flöjt. Vad fan gör du igen? Okej. Jag har druckit en folköl, jag är på hugget. Nu ska jag hypnotisera era penisar. Vi har flyttat 200 km bort från Sverige. Vi befinner oss i södra Indien. Varför ska han med flöjten prata? Oh shit, bra! Vi kör näsan, samtidigt. Nu blir det blåser. Ska jag testa saxofonen? Mm. Fan vad du... Corona, men det går att skölja så det är lugnt. Leva i Europa! Det går den låten. Sluta nu! I ett land utan namn. Yeah, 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 du spelar fan med din. Jag kan det. På fett. Där kommer jag ångra. Det är sjukt att se under en konsert. Du spelar fan med din. Moment, då är du betygsatt maten. Har du kört capoeira? Om jag har det. Någon... Vi kör i högstadiet. Det är klart du har. Hur fan, det är klart du har kört capoeira. Det kom en vit kille i rastaflätor. Vi låtsas att jag sitter i bilen efter halv åt hos mig. Okej. Okay. Vad är det man betygsätter? Man betygsätter gästfri, gästvänligheten. Ja. Hos dig själv då. Ja, det är vi som ska betygsätta också. Ja, det är ju fan vi som. Ja, just det. Victor var en otrolig gäst som lagade en otrolig rätt. Nu börjar det låta som att jag ska börja rimma. Och jag ger 10 poäng! Bra! Vilken jävla rätt. 10 poäng. Nu är det din tur. Ska du skriva en annan poäng eller? Jag skriver en annan poäng. Chilla, chilla. Alltså sluta kolla på mig. Jag kan tillägga. Det bästa med maten var ju ändå surkålen som kommer från Deutschland. Mm. Det är väl det tyska i det? Det är det tyska i det, exakt. Vad var det italienska i det? Pastasåsen. Ah. Tomatgrejen. Just det. Om ni undrar vad japanska var, så var det nudlarna. Ah, såklart. Okej, okay. Jag har ett betyg att ge. Bussbärars gästfrihet, det var mycket som hände. Så jag ger en ganska lång matematisk beräkning på det här. Det här är vi på spåret. Det blir 10 av 10 i slutändan. Varför var du så rädd för att jag skulle visa mig på spåret? Jag vill inte att de ska se mina uträkningar. Nej, då ser de att jag hade fel. De såg att jag tog Gnesta på 6 poäng, det är ju katastrof. Huddinge, Tullinge, Tumba, nästa, gärna, skål. Då tackar vi för dagens avsnitt av Lite käk, lite kök. Med Viktor Hässnitz och Anton Bestby. Och bussbära! Får han plugga eller? Ja, plugga. Nej, men jag följer mig på TikTok. Så klipper du bort allt det där emellan. Kanske. Ja. Okej, vi ses på internet. Boom.